Hjertelig velkommen til Alternativ Søndag. Den gangen her, det har blitt tre sendinger på rad, tre dager på rad. Eller var ikke så veldig anstrengende sending for våres del på lørdagen da. Vi hadde en helgesending på fredagen, så hadde vi videre sendt egentlig strømmen fra Sian på Strømsø. I går så en sending nå, da får vi med det meste. Det har skjedd så mye ut. Och idag ska vi sammanfatta lite av det som skedde i Drammen. Man kan väl säga att det var fullt krig där nere. Det var det. Ska vi se, följa Drammen live då? Jag vet inte helt vad det är slags av, men det verkar ganska fri och neutral av sig. De har rapporterat och skrivit en del därifrån. Det var ventet, som ventet selvfølgelig en krig når Sian nok en gang kom til Drammen på Strømsø torg, vet jeg. Der står det følge Drammen 24 da, at politi og en stor mobb av motdemonstranter, det ganske ærlig ordbruk i forhold til hvordan det brukes i mainstream media, barka sammen med tårega, stena og røykbomba på Strømsø etter lørdagens Sians demo. Og det veldig mye graverende som skjer der som vi skal ta til hvert. Oh, ja. Vi ser her også, for eksempel noen, skal vi ta betant kjapt titt her, hvordan det foregikk. Her på etter demoen er det her. Når Lars og Anna og Ellen, altså den Sian-gjengen skulle evakueres, så hadde de sperret av De lå i bakhold, rett og slett, de muslimske gjengene. Muligens noen kommunistiske norske gjenger, det vet ikke jeg. De hiver rett og slett stener på politiet, og politiet står og ser på. Det her mener jeg skal ikke skje. Jeg må reagere sannelig på en annen måte enn å stå med hender i lomma og sånn som det. Og derfor, på grunn av at sånne ting får pågå på en måte der, så eskalerer det ganske enkelt, for det blir verre neste gang. Og det jeg tenker når vi ser demon fra andre plasser, når man demonstrerer mot lockdown, da er det kravallhester, det er vattenkanoner, da er det en helt annen slags brutalitet fra polisens sida. När man ser de her videoene, så blir man lite fundersam och undrar varför gör polisen ingenting? Varför får det vara så här? Mm. Och så är det står lite sån ovant typiskt när det inne det. Måste skriva på här och förut till vad vi är vant med. Och sen står det en stor mobb på ett tresiffrigt antal, det vill säga någon hundra ungdomar av olik etnisk bakgrund. Det var en fiffig måte å få se på. Stedet for bare se ungdommer når de sier sånn, så forstår litt hva det dreier seg om da. De forsøkte å blokkere kortesen fra å forlate området på Strømsø når de skulle evakuere derfra. Da. Sperre gata med trepaller, gjæra, søppelkassa og knuste gjenstander. Og som jeg sier etter mye mening, så er det her takket være politiets passive innsats gjennom flere år nå. Der de lar dem bare holde på og trekke seg tilbake. Det kommer frem litt her på måten det gjøres på. Mobben angrep både opprørspoliti og politiets kjøretøy, hør nå, med kniver, sten, rør og andre gjenstander å slå med. Politiets biler ble knust, det har de latt skjedd før, dekk ble skjært opp, og fyrverkeriet ble skutt mot politiet. En stund hersket det rene krigszonen med et tett røyklag av tåregras og røykbomber som politiet tok i bruk for å holde mobben på avstand. På et tidspunkt ble også flere fotografer og pressefolk angrepet av aggressive ungdommer. Sikkert det samme pressefolket som skal si at det her en alene Sian sin skyld. Og så står det ved en byggeplass i Blitz gate. Forsøkte dessuten mobben å fysisk sperre av gata med bygningsgjæra for å hindre politiet. Det helt sjukt. Ja, etter en snøv time på stedet valgte politiet styrke løsningen med å trekke seg raskt tilbake i Tolbugata retning rundt om. Vi er ikke kjent her selvfølgelig. Dermed løste mobben med ungdommer seg opp, og fra 15.30-tiden er det etter hva altså Drammen 24 er i fare, nok så rolig på Strømsø. Det ble også gjort en vurdering på å trekke ressursene tilbake, og da så vi at det gikk, og det roet seg snart. Sant? De får det som de vil, og så politiet trekker seg tilbake for å oppmuntre samme mobben til å være like tøff neste gang, for å si det sånn. Da.
Den her så vi på det vi tenkte å se så mye på, men vi ser litt på stemninga. Stemninga på området her, kort og godt en kjapp liten smakebit her. Gjela. Religionsrasisme i Norge, og det jeg helt enig i. Det skjer altså her. Akkurat. Det var trivsel i hemmen der, altså, Anneli. Det var ifølge det. Den her, som jeg ikke har hørt om før, til biten med Artportin, Drammen Live 24. Så det. Ska vi se på hur det var inte bara alltså de angriper alltid Sian och ska givetvis hiva ting på dem, men vi såg också även att vanliga individer så att säga som passerade eller som var där råkade väldigt väldigt illa ut också. Ja, det var alltså vi tar lite det från filter nyheter. Vi kan se på den YouTube-sidan med sig. Där står det lite sån förklarat under, sant? Där står det upptyr i Drammen, här må nynazisterna räddas från slag och spark efter att ha uppsökt Sian motståndare. Det ligger lite sån i ordbruken här att det här har de förtjänat. Teksten han bruker voldsomme sammenstøt i forbindelse med den muslimfientlige organisasjonen Sians markering i Drammen 10. april 2021. Blant tilskuere var også medlemmer av den nordiske motstandsbevegelsen. Vi har prøvd å finne ut hvem han som i sentrum av det her for noen. Men vi har spurt folk i motstandsbevegelsen som vi kjenner også, men ingen som kan identifisere han som det, så det kanskje noe filter nyheter har funnet på, for at det høres litt ekstra tøft ut, for da det ekstra legitimt å slå. Ja. Men det slog meg også at man mener jo, pøben der börjar ju skrika nynazister og nazisvin, nazisvin. Jeg slog meg, det kanskje noen som de kjenner igjen fra noen lockdown-demonstrasjon, for nu ja. Er det jo så at om du mot lockdown, så du nazisvin også. Det där är väldigt intressant Anneli, det har jag tänkt på. Det för att det blir det ska associeras så är det en nazist eller någon som är på en lockdown-grej för de vill ju gärna associera allt som går mot regimen och myndigheternas vilje. Det är nazism. Finner ju bland 1000 stycken en eller två som heller i riktningen då är hela grande. Och så kan det vara en som har varit där som ja. Det ser som kan vara vilken som helst person sånt ja. Men det är också sånt de vill ha det. Og vi, her, vi ser her i følge det på YouTube det her da. De beter seg som hyener, altså. Ja. Det forferdelig. Vi alle har uakbar opplegg her, ja. Det bare prater stygt. Var det her det dukket opp? Ja, låt det bare være. Ja, vi kan se litt på denne her. Filter nyheter da, altså, som dokumenterer muslimsk og venstreekstrem vold. Se han her. Han vil vi gjerne vite ham med. Så lurer på hva som skjedde. Han snakker rolig med ham. Han ikke provokativ der. Nå plutselig eskalerer jeg nå. Hva er det? Der det plutselig en som sier nazisvin, og så begynner hele mobben å reagere som dyr, da. Altså bare reagere instinkt. Og meg som hyener. Og han trenger ikke å være det i hele tatt. Det var bare en som sa det, og så plutselig sier hele gjengene. Ja. Og snart alle der. Da blir det gå. Hei!
Han holder seg veldig rolig. Jeg kjenner ikke en han der helt tatt. Ingen som vi har snakket med gjør det, eller? Så kan de ha... Du eskalerer det totalt. Kan filter nyheter og fodde alt for at han er nazist, vet jeg ikke. Ja. Ja, tøffing han her, da. Mm. Antagelig sivil politi. Antagelig sivil politi. För en tar dem här bort till resten av politiken. Eller någon med civil courage och väldigt stort hjärta. Nej, ja det kan jag väl. Det kan ju rätt och slett vara en muslim också som finner att det där gånger inte dem. Kan jag väl. Det ser ut helt som norsk ut i det. Där är han kanske över där. Kan sove her. Vi tar ikke det samme på nytt igjen på samme vinkel, trenger vi ikke da. Så der, ser vi bakgrunnen, det går samme på nytt igjen. Det eskalerer, sant? Men her, det er jo masse sivilpoliti, og det, de skal ha kontroll på en måte, men de får jo bare holde på, virker det som. Om han som dukket opp av sivilpoliti, eller en tilfeldig fyr som bare redder et menneske, eller en muslim som ment kanskje at det de drev på med der ikke ganget deres sak, og dermed stoppet det, vet vi ikke. Mm. Men det er veldig ja. Interessant å se at du, har du en annen åsikt enn folket her da, så har det blivit sånn at det her er slutresultatet. Går du til en sånn plass, og du har en annen åsikt om noe, så kan du regne med at du blir attackerad, nedslagen, og nu hade ju han tur då i och med att det fanns någon som kom och rädda honom. Men om inte någon hade gjort det så var de var nog 50 stycken mot en man. Det är bara, man kan bara gissa hur det där hade slutat. Så att man kom för äldre än dig. Men håll sig tränt är bra. Han har virkat stark och fin. Och de var ju 30 stycken runt. Men liksom, så virkade de rädd. De virkade väldigt rädd oavsett. Rädd för framfärd. Där alltså. Men sån här slags våld att eskalerar total krigszon. Mm. Där man ser där hur politiet, hur de får kasta sten genom rutor på byggnader. Där har de krossat ett fönster. Där har vi tar den tillbaka hit igen. Vi kör det framdeles här, ja. Mm. Ta på lite ljud i bakgrunden. Det är total kaos är det. Fullständig kaos och det som jag inte förstår då. Visst är många som blir så kränkta eller inte leker och hör på det Sian står och säger så skönjer jag varför de uppsöker dem. Mm. Det är mycket som gör mig mäktig förbannad och jag tror inte jag orkar ha hört på en av Arbeiderpartiet upp sin tala därför att gidda inte uppsöka dem. Det är ju gå och hålla sig undan där blir det vad som sker din här har inte har skett så långt du. Jag har sett hela, så bara låt det gå. Det är väldigt intressant för de, okay. De gör mer grejer. Här säger Dag Einar en väldigt bra eller väldigt bra sak, men en sanning. Muslimsk flockinstinkt. Direkt. Blir någon, kan man som angripa dig? Det vet jag inte heller. Helt tillfälliga folk där. Du ser, de ger en, det räcker med att en påstår någonting. Ja. Så är de som hyenor där och ska slå ner. Men vem är det någon som stoppar då? Det virkar, det är som muslimer som stoppar och virkar som. Det gör det. Nej, jag tyckte det där såg ut som civilpoliser också. Ja. Ja, de har såna ID-brickor framme. Har de? Okej. Okay. Ser du damen har det och sen han. Men det har han som står där. Eller? Hvem skal han nå? Det er noe som har skjedd. De er som hyenor. Kenneth sier politiet har en stor jobb framöver. Massa videobevis. Ja, man kan säga att polisen har ingen kontroll. Det går inte att stoppa dem här. Ja, det är... Ja, så det där är ju som sagt ett resultat av tidigare flera års dålig politiarbete i fel riktning.
som gjør at det har eskalert på en måte der. Even säger sån var politiet i Oslo också. De grep icke in men drog med halen mellan benen. Mm. Svansen mellan benen för de svenska tittare. Ragnar säger det inte så vi vill ha det i Norge. Så en svensk stenar, så stenar. Det är här också. Der, det, for flytninger går det litt sånn frem og tilbake I tid der nå I denne sammenheng det er sammenheng derfor at der jo når Sian skal fraktes bort det bakhållet filmet fra en annen synvinkel okay. Bjørn Hugtun sier vad hade sagts om vi hade varit 20 stycken mot som slår en muslim bra fråga Bjørn Inge det tror jeg, da, det, väldigt ja. Bra fråga Jag har varit för blivit fackartåg över hela landet mot rasism. Så vad som sker sedan de kastade är det där tårgasgranater det? Eller är det fyrverkeri? Nej, det där är ju gas, sant? Gasoline. Nina säger detta är ju rätt och slett galskap, inte annat att se. Det jag håller med. Det här här såg det ut I Beirut för x antal år sedan när det var fullt krig där nere. Ja, det blir jo verre. Og så her, det har jo eskalert siste årene I fjor, så ble det verre og verre når Sian dro rundt. Og nå sånn, det første standen I år. Det starter liksom oppi der. Og politiet prøver de samme metodene, som har vært en fiasko. En fullstid, der kommer en gående et bitteliten baby, ser du. Midt oppi alt. Ikke bra. Det har vært en fiasko å stå og se på at det gjengen der kaster stener mot politiet og mot å ødelegge politiets eiendom. Det har vært en fiasko, men de fortsetter med den samme feministiske taktikken, spør du meg? Frid Kristiansen sier polisen gjorde et flott jobb for Sian, hva som angår beskydd, informasjon og eskort på polisen har nog briefing I dagarna som kommer. Kanskje polisen lär sig at de inte ska spraya pepp per I motvind. Nej, det är dumt att göra om det blåser. Då ska man får man tänka på vart det hamnar. Ja, akkurat. Det för ordens skull så må jag si det här är hängt samman med lite sån rättighet och mycket rare ting som för det är från filter nyheter. En del av vår redaktionella intresse är att det är nettopp filter nyheter som viser frem dokumentation på den volden här från den om det är islamsk eller kommunistisk vold. Og da må vi vise på hvilken måte de visste det redaksjonell interesse. Bare sånn at det sagt, sånn at det ikke blir noe sånn spektakel med rettigheter og tull. Når det har skjønt inn, forstod ja. Du, Anneli? Det forstod jeg. Her en det. Sjokkerende sak, en som skriver at noen delade ut blommor til stenkastarna. Helt fel, de skulle ha ris istället, säger Gunnar. Jag tror det är en sån psykologi, det där laser att det är kommunister eller feminister. Eller, det var väldigt mycket sån, hört Anna Bråten sa i bilen när de satt och blev evakuerat. Att det var så mycket såna kärringar på en sån 50-60 år, typ socionomer och lärare som står och hejar och sånt. Jag tror det ligger in sån att, oj, där står... Der står Sian og slemme barna våre. Da blir de jo enda sintere. Men vi viser hvor gode vi Vi blomster og kjærlighet. Sex sikkert, vil jeg tro, kjenner jeg den gjengen der. Så blir det så bra alt som jeg. Jeg tror det antar det det som meningen. Jeg tror det var en belønning for at de kastet sten. Men en sånn, vi det gode, vi prøver med kjærlighet. Precis. For å se om det funker og går. Ragnar sier, hadde noen fra Sien tagit opp en av stenene som ble kastet mot dem og kastet tilbake, så skulle dere ha sett på reaksjon fra polisen, tenker jeg. Det skal jeg love. Mm. Og det hvor langt kommer vi her nå? Vi kommer rett fra trening, vet du. Det som jeg så lenge merker, det virker som det langt flere som skjer på oss på søndag enn fredag, vi bruker å sende, nei, enn lørdag. Det noe bra, da. Kanskje vi skal begynne å sende fast på søndag, kanskje I tillegg til andre også. Vi litt mer gira. Girer jeg litt mer opp nå I disse endetider, enden nær, og da girer vi opp, og skal dø med god samvittighet. Medan det som du finner hvert du på tidens strøm der, så skal jeg lese ja. Bjørns kommentar. Vi må aktivt trene på rygg mot rygg defense
Viking fight. Jag ska säga till dig Björn att jag har faktiskt tränat lite på det. Så jag vet vad det handlar om. Det är väldigt, väldigt effektivt. Och det jag saknar faktiskt är på de här demonstrationerna, markeringarna, att vanligt folk skulle våga visa sig och ställa sig rygg mot rygg och försvara de som vågar ta på sig liksom rollen med yttringsfrihet, våga säga sin åsikt. Mm. För det är faktiskt en rättighet. Enligt FNs stadgar så är det artikel 19, för de som inte vet, som säger att alla människor, alla har rätt till yttrandefrihet och de har rätt att säga sin åsikt, vilket Sian gör. Och då kan man inte bestrida det med våld. Så har du massa såna experter och sådana som de är experter på att dra fram här i Norge. Jo, jo, allsammen har det. Men alltså, det är någon gång så har vi då något som heter yttrings... Alltså vi har, vad kallar de det? Yttringsplikt. Och likaväl som man tänker man yttrar om och regnar med då att det blir sån och sån. Sånt, ja, den är sån, för det, den artikeln du sa där, det är ju definitivt, det är inte någon men och viss eller något sånt. Där vill jag säga, visst, det kanske är, jag har hört många som säger att men det Sian gör är så otroligt kränkande som de förskyller sig själva. Det får vara hur kränkande som helst det de säger och gör. Men de har faktiskt lagen på sin sida. Det är när saker blir så här att man börjar utöva våld och, som vi ska kika lite närmare på, när man börjar hota med att dräpa folk. Det är inte okej. Link. Det är efterforskat som... Ja, det kan, vi kan ta den här. Ja. Först är det den... Ska vi se. Ja, vi kan visa upp den bilden på en av de här. Jag står det Dan Evin Lind, 1962-2020. Är du näste? Fuck Sian. Det är ju en klar drapstrussel. Och är det någon som vet vad personen i fråga heter? Så, ja. Vem är det där? Vem är detta? Så vill vi hemskt gärna veta det, därför att det där är en direkt dråpstrussel och det är straffbart. Mm. Det där är inte lagligt. Det där är en dråpstrussel och så var det flera ting här åt, Johannes, ja, som vi fann tak i. Vi kan, om du tar lite längre ner. Så lite till där, om du visar den bilden. Det här var ju det sån lite lite då, men vi ska se vad vi får till här nu. Kommentarsfälten från en livesändning som jag tror Drammen 24 hade då. Väldigt lite nu, ska jag säga. Men där det är, vad heter en person då? Anja Haraldstad. Haraldstad säger, det kommer till att bli instängt i 9 månader mens Aker, Oslo, Sørlandet blir öppnat igen om 2. Vad var det där då? Stopp islamiser. Nej. Alltså, stopp islamiseringen i Norge. Dräp alla ledarna i Sian. Hvis ikke hun der blir dømt för en drapstrussel. Alltså, det får inte någon klarare drapstrussel än att du säger att dräp alla ledarna i Sian. Bockar på Facebook, förstår jag. Du kan visa hennes profilbild. Det kan vi kan se vad det är här. Kanske bara finna tack. Det var hur uppe här. Där. Så, till hennes försvar då kanske. Nu kan ju en del tycka att jag är väldigt kränkande här då, men jag vet inte om personen i fråga är helt frisk. Ja, så. Ja, det får Vi har inte funnit något bevis på att ha frisk, varför för att säga sånt, för att bruka sånt faktiskt .no. Vi gör som faktiskt .no. Vi har inte funnit något bevis för att hon faktiskt är frisk. Nej, då är det kanske synd på det. Men och så visar du nästa bild då på killen innan där då. Där så var det också en Clay Robin Svanberg som ska framstå så god och trevlig på Facebook, men han skriver också i ett av de där inläggen då att han önskar att Sian ska brännas. Och det är ju också en dråpstrussel. Det är i alla fall våldstrussel. I det minsta. Jag lurer på Lars Thorsen på Facebook, så han kan bara skriva en chop. Visst du ser på skriv en chop på Messenger till mig, vi får tida egentligen att prata. Du har skrivit något här som vi ska ta senare. Bara spörsmål, har du
eller sier han anmeldt de her draps- og voldstruslene? Det glemte jeg å spørre om, det var egentlig derfor vi sendte noen spørsmål for, som vi fikk et svar herfra, som, ja, det ble litt sånn. Så det der han, så det ikke noe fel å vise frem sånn, for det du legger ut på Facebook, det offentlig, og da det opp til deg selv, så tror jeg med å, eller ønsker at noen brenner, eller truer med å drepe noen, da så er det, det her er kanskje, ok, Lars Thorsen har ikke anmeldt noen. Hvorfor ikke? Det synes jeg, det er en ren drapstrussel. Om det så ikke ble gjort noe, så mener jeg at da får det være en, et eksempel som blir statuert i seg selv, at, at de ikke får en straff da. Mm. At paragraf 98 i grunnloven, at alle lik for loven blir brydd. Det får så være, men ok, de har sikkert sine tanker rundt det der. Jeg skal ta her en her kjapt med samme. Vi spurte, spurte Lars om, om hvorvidt, ja, hvem som banket, hvem, hvilken hendelse, hva som skjedde og sånne ting. Det kommer en som er sånn generelt svar her da. Altså, Drammenstaden ble en naturlig forutsigbar oppfølger til den muslimvolden vi opplevde 2020-sesongen. Dette er altså fra Lars Thorsen da. Alle muslimer, enten de er sterk religiøse eller kulturelle muslimer, går sammen for å beskytte islam og profeten mot kritikk. Islam er identitetspolitikk på steroider, og muslimer er først og fremst nettopp det. De anser seg ikke som nordmenn, og de oppfører seg ikke som nordmenn. Og så videre. Jeg skal ikke ta hele greien her, men det er noen korrigeringer han har er i forhold til noe som han sendte dokument. Politisjef også sa at jeg tror mange foreldre ville blitt sjokkert over aggresjonen som kom til uttrykk blant mange av de fremmøtte, og hvor høy temperatur det var på Strømsøtorg. Ås tar feil fordi han ikke kan islam, mener Lars Thorsen der da. Og så var det påstått at i forkant av arrangementet hadde politiet vært i dialog med ulike grupper i Drammen. Der sier Lars Thorsen, nei, politiet hadde vært i dialog med muslimske ledere, slik de har som vanlig for slike anledninger. Så vi muligens tar mer av det etter hvert her. Det er i hvert fall det som Lars Thorsen har å si om det der, til Alternativ Media. Har du kommentar? Ole Kristian sier, har noen blivit straffar for stenkastningen än? Det har blivit kastat sten förr, bland annat i Trondheim, och de som angrep Lars Thorsen i Bergen var de för unga för att bli straffade. Det var lite komiskt, vi var ju med där i Bergen. Den mannen som slog han i huvudet med en sten, de höll ju, polisen höll ju i honom. Men sen liksom några månader senare så var det liksom, vad var identiteten? Vi finner inte den här mannen. Så det är mycket konstigt med de här sakerna. Det är som om att de inte vill anstränga sig fullt ut. Nej, och det samma gäller beskyttelsen av Siano. De gör det som passar. Vi hörde på dialogen och som vi hört på det vi sent vidare via Siano på lördagen. Att det är en hyggelig tone och de beskyttar så gott de kan. Nu är det dialog mellan Lars, för exempel Lars och politiet. Men de alltid så beskyttar akkurat det de må. Altså, men likevel så skal demonstrantene greie å ødelegge og stoppe arrangementet. Mm. Det virker som et mønster hver gang, og nå stoppet det akkurat når Anna skulle begynne med sitt show, da, for å si det sånn, nettopp begynt. Da sa politiet at vi greier ikke å holde her. Men altså, politiet gjør en god, altså de gjør så godt de kan, vil jeg si, men jeg mener at taktikken er fel. Altså, ofte så er det greit å holde seg i bakgrunnen og ikke provosere og få være ut etter den beste løsningen der og da på akkurat den og den demoen. Men på lang sikt, så mot sånn gjeng som dere der, så vil svakhet bare oppildne gjengen. Så her må Absolutt. Det trøst skikkelig til. Og med en gang folk begynner å kaste egg, så man tar dem umiddelbart og ikke la det, for det eskalerte her var det egg, og så ble det poteta, og så ble det sten. Og så ble det... Efter sten kommer enda verre ting. Enda verre ting etter hvert. Faktisk. Så de bare tar i det første egget kastes, ta personen og stenge den inn for... Så det var noen som påstår at politiet hadde sagt at egg er en, og eggkasting er en ytring. Vi har ikke funnet noe sånn bevis for at det er sagt sånn sett, men... Det låter veldig konstigt. Hvis at det...
Er sant at egg er en lovlig, eggkasting er en lovlig ytring, da skal vi ha det artig nede i byen her når Arbeiderpartiet, vi har redan planeret Høyre, det. Og alle gjengene der har stand nede i byen her og skal stå dele ut brosjyrer. Da skal vi... Det er mange som har reagerat på det sättet polisen jobbar och säger att om högersidan eller någon, låt oss säga att Nordiska motståndsrörelsen skulle göra som de gör mobben här. De skulle plockas omgående. De hinner ju oftast inte mer än visa sig så blir de kastade ner på backen. Men nu när vi hörde att det tydligen inte är straffbart att kasta ägg så sa vi det. Det där ska vi komma ihåg och vi ska praktisera och se vad som sker med oss om Lars, vi kastar ägg. Lars Thorsen säger att både äggkastning och spytting är juridiskt och anses som våld, kroppskränkelse, ja. Da er det ikke politiet som har sagt at det er en ytring. Da har vi avklart det. Videre, Anne. Hvor lenge har vi sent? 35 minutter. Ja, vi har jo en sak kvar der med Sian. Det var noen som hadde hotet å sprenge seg selv. Det var en fin igjen først. Den er jo var der. Var det den der, det? Der, ja. Den tykker jeg har tatt fram. Nei. Hadde man ikke. Det var også igjen da. Drammen Live 24. Mm. Er det Drammen Live 24 avviser at det er en Drammen24.no? Som akkurat, det er litt sånn, jeg ser litt artig ansiktsuttrykkene. Der er gjengen i fluktbilen, skal jeg si, en flott gelendevagen de har, med Ellen Due der, og Anna Bråten og Lars. Ser ut som det er dramatikk ute og går. Her, den har jeg ikke lest da, har du det? Nei, det var veldig kjapt, den gjerne du kan ta den for den. At de etterforsker terrortrussel, sies det, mot Sian før demonstrasjonen. Og så en mann ringt. Drammen live, nei, Drammen 24, tipstelefon, før lørdagens demonstrasjon, og sa at han skulle sprenge seg selv i lufta. Politiet ble informert om trusselen, og innledet umiddelbart etterforskning av saken. Utifra omstendighetene var i midlertid ikke terrortrusselen noe politiet hadde grunn til å tro var reelt. Det var snakk om en uspesifikk trussel, men like fullt en alvorlig trussel. Antagelig kan det være noen som har til hensikt å forsøke å stoppe arrangementet, sier Øyvind Aas til Drammen 24. Jeg regner med at politiet har god erfaring og hører hva som er reelt og ikke, og tydeligvis så var det ikke noe sånt da. Trusselen ble ringt inn fra et skjult nummer av en mann som snakket gebrokken norsk. Han stilte spørsmål til Drammen 24 om avisen ville være til stede med kamera. Han uttalte deretter at han skulle hoppe på siden og sprenge dem. Dramatikk der altså. Det er mye som skjer når siden er på turné i hvert fall. Og vi får se hva det blir neste gang. Mitt tips er at det blir nøyaktig likadan for hver eneste by, for at ledelsen i politiet synes ikke jeg har taklet det bra. De gjør veldig mye bra, og de tar ytringsfriheten på alvor, men det må kanskje ha der. Hva mener folk egentlig? Må det ha der krutt til? Jeg tror det. Fri Kristiansen sier takk for at Sian får tillåtelser og godkjenning for demonstrasjoner i Norge. Vi har bare Sian. Splitt og hersk er vel agenda. Turi sier hva en rimelig stor sten Anna stod og holdt framfor kamera og viste hva det kastades. Hun løp litt hit og dit eftersom steinene kom. Ja, hun ble jo truffet i tinningen av et egg, og det ble kastet egg. Potet og stener, og vi kan jo være glad for at det var et egg som troffet, hvis det blir truffet av en stor sten i tinningen, så er det absolutt sjans til stede for å dø. Så var det hvem som sa det, at det er bra at de fikk tillatelse til. Og så er det ingen som får tillatelse, bare for å ta det som formelt da, det er ingen som trenger å søke tillatelse for å holde demonstrasjoner eller forsamlinger i Norge, de må bare informere politiet om det. Og i enkelte tilfeller så kanskje det blir stoppet. Kanskje det er covid etter hvert, de bruker som en fin unnskyldning til å slippe sånne ting senere. Hvem vet? Merete Kittelse sier de kastet faktisk brostein. Mm-hmm. Treffer den et huvud så er det så er vedkommende i beste fall død. Der kjører du. Der har du igjen altså. Ja. Den tok vi der, ja. Og det var to sånne, ja. To likende. Bare kjør kommentarer av det mens jeg rydder systemet mitt her.
Ole Christian säger en stenkastning må ju definieras som dråpsförsök, och det är sant. Får man en tillräckligt stor sten träffa fel i huvudet så kan man faktiskt avliva. Det är många som har dött av stenar. Mm. Hade mer cyanirelaterade ting det? Eller hade vi? Nej. Egentlig. Det var det är inte mycket mer att säga om det. Och så cyan, alltså oavsett vad man menar om cyan. Så altså, for det første så är ju en del grupperinger som beviser att det cyan påstår är riktigt. Ja. Så jag skjønner ikke hvorfor de er så opptatt av å vise det. Men uansett om de er enige eller ikke, så er det så kan ingen godta dette her. Nej. For at hvis man sier, er det greit at noen kaster sten på noen som ytrer seg lovlig, når du svarer ja eller nej på det, så betyr det ikke, er du 100% enig i alt cyan sier? Det er et spørsmål det betyr. Nei. Det är sant. Det är ett spörsmål om våld. Och vi är ju i vår kultur så är vi vana vid att har vi olika politiska åsikter eller synsätt så pratar vi om dem. Vi har debatter och vi resonerar. Vi börjar inte kasta saker på varandra som gör att den andra kan dö. Vi tar inte fram kniv och diverse ting. Och vi uppför oss definitivt inte på det där sättet. Så det här är inte bra. Vi väljer rätt och slett nordiska lösningar.
När vi ändå pratade om Sian och om muslimerna som inte tål kritik av deras ideologi, så kan vi gå in på lite svenska nyheter som är helt dagsfärska. Det är Fria Tider som la ut den här. Den svenska regeringen, hör och häpna folk, säger ja till barnets äktenskap vid synnerliga skäl. Kan man tyda på norsk synnerliga skäl? Att du ska ha specifika skäl då. Vad skäl då? Orsak. Grunja. Okay. Grund. Med speciell, ja. Med speciell grunja. Ja. Och det kommer fram i artikeln att det kommer ju vara domstolar som avgör vad som är synnerliga skäl då. Men som sagt här, regeringen säger ja till att godkänna barnäktenskap om det finns synnerliga skäl. Det framgår av ett lagförslag som väntas träda i kraft 1 juli nu 2021. Samtidigt slopas det uttryckliga 18-årskravet i lagtexten, så man behöver alltså inte vara 18 år för att gifta sig. Man försökte få igenom det här redan 2018. Då var det vänstersidan som låg på och ville få det igenom. Men det röstades bort. På grund... Vänstersidan som normalt hatar mansgrisa. Ja, det var deras idé. Och där låg faktiskt Hillevi Larsson, en socialdemokratisk riksdagsledamot. Hon låg på väldigt, och hennes, hör hennes argument för ja till barnäktenskap. Vi i Sverige har ju flickor och pojkar idag, alltså svenska medborgare som är sambo med varandra, som har sex med varandra, som lever tillsammans och får barn tillsammans. Jaha. Ja, och det ska vara en grund till att om svenska tonåringar har sex med varandra så ska man få gifta sig med ett barn som kanske är 9 år. Spørsmålet vad det definierar med flickor och pojkar, och så ja. Norge så är sexuella lavåldern 16 år. I Sverige 15. Okej, okay, men låt oss säga, de säger att folk som är över 15 år har sex med det. Men som sagt, det här var som ett lagförslag redan 2018. Det röstades som väl var bort. Men nu har då alltså regeringen kommit med en ny proposition där man föreslår att den lagen tas bort. Och att den nuvarande 18-årsgränsen för äktenskap ska ändras. Och barnäktenskap ska kunna godkännas. Jag är helt chockad över det här. Det finns inga ord för det. Man vet ju hur... Alltså jag vågar påstå att det är knappt 18-åriga tjejer är mogna för äktenskap. De är fortfarande ja, i en annan värld. Det är en sån... bevisst forskjellsbehandling de driver på med for å sette befolkningsgrupper opp imot hverandre. Det er klart at når etniske svensker kan du si blir spesielt menn i voksne alder blir uglesett på dem, bare de kanskje skjer litt fel, du er seksuell trakassering hvis du kanskje på arbeidsplassen spør om jeg blir med til å ta null eller sånn føler så det er sånn mikroting som skal til. Men barneekteskap er plutselig helt greit for den andre parten, eller den andre gruppa, og da gjøres det bevisst for å få motsetninger mellom befolkningsgrupper. Oh, ja. Jeg har ikke noen logikk enn det i hvert fall. Og du skal se kommentarsfeltet, jeg visste folk skulle bli helt galna. Ole Kristian sier, barneekteskap, stopp verden, jeg vil av. Det er jo bare kvalmt at svenska regjeringen aksepterer något så klar övergrepp på barn. Turid säger pedofili på lovlig vis. Ja, och nu vill jag säga till folk, när man nu helt plötsligt säger ja till barnäktenskap, då är det faktiskt bara en tidsfråga innan man menar på att ja, men vi säger ja till pedofili också och vi säger ja till kvinnomisshandel. Vänta bara. Det är bara en tidsfråga innan lagen ändras så att det också blir acceptabelt. Nästan samma metoden som brukar i förhåll till en del narkotiska stoffer kanske i vart fall en förslag över och så för att få bort kriminaliteten så bara fjärn gör det lovligt. Mm. Fjärn för att bli kvitt pedofile kriminella lagbrytare så bara och bynde stegen här med att legalisera pedofili för det är ju det. Ja. Men rätt du säger. Ja, tar ju först ska jag spela. Blir snart lov att gifta sig med hundar nå, så kan den starta flera hundebordell. Ja, tidelag som man säger i Sverige, det är också bara en tidsfråga innan nu är det många som kommer känna sig kränkta,
Men det kommer vara en tidsfråga innan de kommer med det lagförslaget att man ska få gripa sig på åsnor och diverse djur. Det vill jag helt säkert. Och ja, för det är kanske en del kultur att det är mer accepterat. När du sa att 18 års, alltså den i texten i loven har fått den fjärna den där definitionen på 18 år, var det byttet med ett annat tal eller är det liksom inte någon gräns? Det är ingen gräns, så att det blev inget annat tal, det blev inte att det stod 15 eller 12 eller 9. Så ja, då är det upp till myndigheter att tolka det här lite som de vill. Det var en som undrade vad betyder synnerliga skäl? Det förklarade du. Din kommentar tror jag kom för du förklarade. Ja, att man kanske har specifik grund till att speciell få göra grund, ja. Ja. På norsken Björn Inge, vår vän, Alliansens första kandidat till Trondheim, säger split och härsk är globalisternas mål. Det är det de gör hela tiden. Och i tillägg så har han sagt stäm ja till folkeskick, stäm Alliansen alternativ för Norge, absolut. Vidare. Gunnar säger helt enig med dig. Svenska regeringen måste bort. De ödelägger Sverige. Men du väntar till att slänga på nästa nyhet. För värre ska det bli. Det är ingen ände på skiten. Fria tider gick ut 2 dagar innan den här andra med barnäktenskap kom och sa att den svenska regeringen ger nu grönt ljus till invandrarmän med flera fruar. Så nu är polygami polygami, monogami är när man har en fru. Jag var tvungen att tänka till. De vill alltså att man ändrar den här lagen också 1 juli i år. Att man ska få ha mer än en fru. Frågan är om de ändrar det så att man ska få ha fler män. Det står inte. Det blir säkert inte tema. Nej, det är klart det inte blir, för det här är ju något män vill få igenom. Och så hvordan lovtexten, jag vet inte, det är säkert, lovtexten är säkert att du kan ha flera äktefäller och därmed öppna det för bägge, men det är ju strängt talat. Och så är det någon, jag såg en svensk program, det var en som var gift med 2 män eller något. Eller Somboy kanske, vet du? Det kan det vara. Det finns någon sån speciella sån då, men i huvudsak så vet du ju vad det här drejer sig om egentligen. Mm. Alla är inte helt nöjda med det här lagförslaget. Riksdagsledamoten Robert Hanna säger att riksdagen har tydligt sagt att inga månggiften ska erkännas i Sverige. Ändå har regeringen nu ett lagförslag där man erkänner månggifte i vissa fall. När anser Morgan Johansson att det är okej för patriarkala gubbar att vara gift med flera fruar, skriver han på Twitter. Så han är inte nöjd. Men det är som med många andra ting. När de väl får den här idén och kör på, så kommer det bli så. Och så är det som jag sa, en tidsfråga innan det blir okej med pedofili och kvinnomisshandel, barnmisshandel. Så alla de lagar vi har haft i Sverige som monogami och inte barnäktenskap. Man tar bort allt det där goda och bra nu. Nu anser jag faktiskt, min personliga syn är att vi kommer ju leva som på 1800-talet igen. Det är fan ingen ände på hur illa det ska bli. För att man tillpassar sig, de kallar det tillpassar sig den nya samfunnet. Vi Beate säger, det är inte lov att ha flera äktefäller. Det är kun män som har lov till att ha flera koner, för de är under man. Det spørs om den svenska loven är formulerad eller lovförslaget. Vad lovförslag, det vet jag inte. Lagförslaget. Ja, ett lovförslag. Det var dem och... Här har vi Gunnar säger, nej, det är nog kört om inget händer nu. Det folk, i sista 20 åren har jag sett folk har sagt nok är nok. Nu är det, men alltså när är ting nok? Både på det ene och det andra. Då vill jag varna norrmännen, därför att alla vet ju vid det här fallet att jag har kommit från Sverige. Och delvis var Ronny anledningen till att jag flyttade till Norge. Men den andra anledningen var att jag hade redan planerat att lämna landet, därför att jag trivdes inte längre i hur Sverige såg ut. För att säga det fint då. Det är bara en tidsfråga. Jag ser ju saker och ting utveckla sig. Så det är bara en tidsfråga innan saker och ting blir exakt som i Sverige, så blir det så här i Norge. Så norrmän, förbereder på barnäktenskap, flera fruar, etc. etc. Det är på gång. Det spörs ju vad folk stämmer. Det är ju en massa spännande parti och stämma på hvis man ska flytta kvitt någon av de 169 som står bak sån galskap i Norge i hvert fall då.
Siste meningsmålingene her, det følger Reset. Det for de etablerte partiene tatt med det her da. Sjokkmåling for Venstre, de jo det kanskje det mest politisk korrekte globalistiske partiet som finnes i Norge for å gi etter for sånn galskap som det der, muligens. FRP går frem, det veldig synd, for, da, for vi må ha det her vakuumet for å slippe frem alliansen og andre partier som ligger og venter på å få mer ekte opposisjon. Og Høyre er landets største parti. Venstre endte opp med 1,9%, tenkte jeg, så mye de får komme frem i TV-en, så mange journalister, det jo undersøkelser som viser at det, de jo overrepresentert blant journalister som stemmer på Venstre. Tenk deg, hvis for eksempel Alliansen har fått så mye tid og i TV-skjermen og i rubriker i aviser, og fått blitt med på debatter, og samtidig som at de må være like forherlige, for at Venstre, og da spesielt da med sine trener seg grannehold på, var den som elsket pressestøtte mest. Så klart at pressen har snakket mest mulig, men likevel 1,9%. Det vil si ingenting det, når det et parti som har hundrevis av år nærmest som fartstid da. Men nedturen til Venstre, altså det her står jo at nedturen til Venstre og KrF ja, bidrar til å sikre solid rødgrønt flertall på ny måling. Hvis dette blir valgresultatet, så er det ikke bra, så blir nok ikke Erna Solberg gjenvalgt. Jeg tror personlig at det ikke er noe som helst forskjell på om det er Erna Solberg eller Jonas Gahr Støre er da, eller uansett, så lenge det er samme 169 globalistene som sitter på Stortinget. Høyre rykker frem, for tallene helt riktig, Høyre rykker frem til 24,2%, alt for mye. FRP til 10,5, alt for mye. KrF fall 0,3 til 2,4. Altså 2,4 på KrF og 1,9 på Venstre. Hvis dette hadde vært valgresultatet, ville KrF sitte igjen med en representant mot de 8 år i dag. Jeg tror faktisk ikke Venstre, altså de må være helt ut av Stortinget, ikke en representant de har fått på Stortinget hvis det her har fortsatt. Helt forferdelig. Helt forferdelig. Nei, det bra, men jeg. Hun bestemmer meg. Ja, det bra. Vi har tatt den. Hvor går stien vår nå? Vi kan Anne, vi kjører på med din. Snakke lite hormoner kan vi göra den. Hormoner, ja. Vi snakker lite hormoner. Det blir hormoner i studio. Jag var liksom lite inne på den här i fredags. Och jag hann inte med den då, så jag vill gärna ta den nu. Det är sån skräckexempel för män. Nu kommer de bli livrädda. Det är den engelska forskaren Shanna Swan. Hon har ju forskat om könshormoner bland män i hur länge som helst. Och det hon säger nu är att hormonstörande kemikalier skapar missbildade könsorgan hos foster. Så nu har man kommit fram till att allt fler pojkar föds med förkrympta eller missbildade. Alltså för små penisar. Ufta! Rakt på sak. Och orsaken är kemikalien flatat som används i ansiktsmask. Mm. Så hon varnar då för att fertiliteten bland män kommer minska så mycket att de flesta, hör och häpna, de flesta män kommer vara helt infertila år 2045. Hvis du fortsätter att bruka munbind så får du liten penis. Det må være motivasjon til å ta av fanskapet og brenne det opp. Ja. Hennes forskning visar då att även råttor som utsatts för det här är den här kemikalien föddes med förkrympta könsorgan. Redan 2009 så kunde hon konstatera att unga pojkar vars mammor utsattes för väldigt höga halter av flatater blev mindre maskulina i sitt beteende än andra. Och man konstaterade även att kemikalierna kunde leda till olika missbildningar, icke färdigutvecklade testiklar och infertilitet. Och den amerikanska hälsomyndigheten har nu också erkänt att flatater påverkar fertiliteten hos däggdjur i laboratorier. Så det är icke bra. 2017 kom hon, sa hon faktiskt en siffra på det där. Hon sa att män hade 60% färre spermier än normalt. Så 60% det är ganska mycket. Väldigt så nämligen. Det gäller att männen, de fertila männen avlar av sig nu, för efter 2045 är det slut med det. Det gäller att de gör det och kaste maska, sånt som han Chartersven
Kanskje han redd for å få liten penis. Det kan man. Jeg tror han har mer viktigere motiv enn det. Men det er ifølge VG Live, da, de, det er en del av saken, det at VG liksom, de tar fram kjendiser. Sånn. Nå har det vært veldig mange... veldig mange sånne veldig gode appellanter omkring I landet som leger og advokater og eksperter på litt av hvert. De har aldri fått komme til ordet, det har bare stått I avisen at det var noen, ja, en eller annen høyre ekstrem der, og så har det vært noen som var konspirasjonsteoretikere og noen som var skeptisk til lockdown. De har liksom ikke stilt spørsmål direkte til dem som har fått med meg I hvert fall. Nei, det stemmer. Og en chartersveien. Han jo en trivelig og grei kar, og han har helt rett I at det her har gått for langt. Men når han begynner å spørre litt sånn detaljert, så synes jeg det litt feil å bruke han da, som en sånn ekspertfrontfigur, og det kanskje dit han vil også. Og det derfor han, jeg tror ikke det på innslaget her, men at VG tar med det noe I seg selv. 100 personer hadde møtt opp til en demonstrasjon mot koronatiltakene foran Stortinget lørdag. En av dem var TV-personlighet Svein Østvik, bedre kjent som Chartersveien. Men uansett, bra. Svein Østvik, ja, du har møtt opp her I dag. Hvorfor gjør du det? Nei, for rett og slett å være solidarisk mot dem som mener at nå har det gått alt for langt dette her, og... Det synes jeg også, da. Jeg så et glimt at du var en av mange som kastet masker di på bålet her. Ja. Det var en litt symbolsk handling. Hvorfor gjorde du det? Nei, fordi at jeg hørte jo selvfølgelig på starten I mars I fjor at alle var jo da enige om at masker ikke hadde noe hensikt. Og da blir det bare en del av rekken av på en måte ting som logiske brister hele veien. Det jo så mye logiske brister I det siste året at det nesten ikke går an, altså kun skriver bok om det. Nå sjekker jeg I stad de offisielle tallene I Norge. Der det 278 personer som innlagt nå. Der til sammen 684 mennesker som døde av dette viruset I Norge. Ikke det tall som taler nok I seg selv til å ta dette på alvor? Nei, det synes jeg ikke. Altså alvor, det jo noe helt annet enn lockdown som vi aldri har opplevd. Jeg 60 år gammel. Og så liksom en unntakstilstand som noe du ikke har opplevd på 60 år, så det klart at det jo alvorlig at folk dør av en sykdom. Det jo ikke, det jo ikke der det ligger. Det jo ikke det vi står her og diskuterer, liksom. Det jo litt det, for dere demonstrerer jo mot disse tiltakene som vi har sett deg med på å holde smitten tilbake. Ja, det vel, altså, jeg kan jo enda holde det litt tilbake, liksom, men det ikke noe spesielt som taler for det, tror jeg, egentlig, hvis man hadde fått lov til å gå litt dypere inn I materien. Og en av dem som reagerte på dagens demonstrasjon var... Der skulle jeg ha haft så mye å si. Det akkurat jeg sier. Han chartersven, han gjør sitt beste, han en kjempekar, og han stiller opp og hjemme, men når han var så pågående og stilt så mye spørsmål, det aldri skjedd at han har gjort det til... At VG, Dagbladet og så det hele den mainstream-mafien har stilt det til dem som har holdt opp, eller som kan der, og der blant annet. Og jeg skulle ha haft så mye fakta ja. Og slenge ansiktet på en siffror, statistik, så han hadde nog bare gått derifrån. Ja, så det helt typisk at de gjør det sånn. De burde ha intervjuet mange skikkelig gode appellanter og fått gode svar. De tørs ikke det. Nei, de gjør ikke. Nei. De heller påpeker at de høyere ekstremister. Ja. De må på med hele tiden. Ja, sant. Det her også, skal vi ta den. Det der interessant. Den her veldig kul. Der har vi en mann som våger snakke. Kan ikke forklare det litt først da. Det fra Calgary, altså I Kanada. Pastor Arthur Pavlovsky fikk... nok da flere politifolk marsjert inn dørene I en kirke, altså I Calgary da. Ifølge Fox News skal politiet ha møtt opp mannsterke for å se til at alle covid-restriksjonene ble opprettholdt. Det synes ikke var noe spesielt kult. En politikvinne prøver å komme til ordet I videoen som jeg skal vise frem snart nå, uten at hun ble hørt. Forstår dere ikke engelsk? Kom dere ut nazister, dere ikke velkommen, og så videre. Den går over alt den videoen der. Han sier at han kastet ut politiet fordi det var dem som raida kirka med våpen I påskehøytida måtte ha prøvd å gjort det samme I en moske han la også så snart ramadan det blir interessant han la også til at han vokste opp under kommunismen I Polen og at han foreldre vokste opp under nazismen
Så han liker ikke totalitær, totalitarisme, for å bruke det ordet da. Jeg skal se om jeg får fram videoen på en ordentlig måte her, skal vi se. Please get out. Get out of this property. Immediately get out. Get out of this property immediately. Out. I don't want to hear anything. Out of this property immediately. I don't want to hear a word. Out. Out. Out of this property immediately until you come back with a warrant. Out. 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 Out of this property immediately. Out. Immediately go out and don't come back. Don't, I don't want to talk to you. Not a word. Out of this property. Immediately out. I don't care what you have to say. Out. Out. Out of this property, you Nazis. Out. Out. Gestapo is not allowed here. Immediately, Gestapo is not allowed. Out. Do you understand English? Get out of this property. Go. So go. Go. And don't come back without the warrant. Out, Nazi. Out. Out. You understand? Nazis are not welcome here. Out. And don't come back without the warrant. Do not come back without the warrant. You understand that? You're not welcome here. Nazis are not welcome here. Gestapo is not welcome here. Do not come back, you Nazi psychopaths. Unbelievable, sick, evil people. Intimidating people in a church during the Passover. You Gestapo, Nazi, communists, fascists. Don't you dare coming back here. Can you imagine those psychopaths? Passover, the holiest Christian festival in a year, and they're coming to intimidate Christians during the holiest festival? Unbelievable. What is wrong with those sick psychopaths? It's beyond me. Akkurat sånn det skal håndteres. Vi oppfordrer alle sammen til å reagere på akkurat samme måte når du føler at du blir overtrampet, altså at det feil behandling utifra den fjollefjotte medieskapte hysterie som pågår akkurat nå. Ja. Akkurat sånn skal det gjøres. Han våger lyfte fram hvilke som de riktige fascistene. Det akkurat det. Det hvem de riktige? Hvem det som nazistene? Hvem det som fascistene? Det tar vi og finne ut av ganske snart. Det var ikke inn jeg så glad jeg fikk sånn klage på den her sist. Helt forferdelig. Nei, det den som forferdelig. Ronny. Ja, det tar. Da tar vi den her da. Bestem deg nå. Full. For vi ser vad det gör och vi vet.
deg og meg, klar for neste reisevei. Karriere smitter, smitter dagen lang. De gjør alt for oss og speed, vi skal kaste bort vår tid. Men vi står sammen her og nå, du og jeg. Vi ikke krangler om bagateller, det er felles front som gjelder. Roper åpne opp Norge nå. Slutt å ljug, slutt å ljug, slutt å ljug oss huden full. For vi ser hva dere gjør, og vi vet hvor dere vil. Vi skal stoppe dere fra å få det til. Vi skal stoppe dere fra å få det til. Vi skal stoppe dere fra å få det til. Akkurat. Hvem er det som egentlig er fascistene, nazistene, hva skal kalle det? Hva legger den i begrepet først da? Også, jeg vil holde på en måte nasjonalsosialisme utover, for det er så bredt. Når begrepet nazisme brukes nå i 2021, så går det ut på på diktatur, bestemme over andre, intoleranse og så videre. Nasjonalsosialisme, det er vanskelig å ta sånn, også dem som sier, jeg tar totalt avstand fra nasjonalsosialisme, det er vanskelig, for da tar du for eksempel, det var første han som laget dyrevernlover, 40 timers arbeid, så det blir sånn, men det som defineres, det som defineres med nazi da, det vil vi til livs, og spør, hvem er det som er nazi? Mm. Det blir skyldt for at vi altså, de vil gjøre det til nazi og være imot de her fascistiske metodene. De vil gjøre det til nazi, og det å stille opp på et torg eller utenfor Stortinget og holde appeller, eller være der for å høre på, prøve med å gjøre det til noen nazi-greier, gjøre det til, som en tar og plukker ut noe fra fortida til folk, for å gjøre det til en nazi-ting, og nazi, og det er nazi med her, og nazi der, sånn som det stod i den filter-nyheten sin overskrift på YouTube også, nazi, sant? Men hva er det sånn som det han pressen har reagert på? Han som har levd under, eller foreldrene hans, levde under nazisme, opplevde det under krigen, og kommunisme for så vidt, for Polen ble okkupert av begge, det er ikke det poenget, og han har opplevd selv og levd under kommunisme. Og så, det som er nazi da, er å bestemme hva du skal gjøre. Hvor mange skal du ha besøk av? Nei, du får ha besøk av to i dag. Nei, tre. De som er tre stykker, får ikke lov å besøke dem som er to, men de toene kan besøke dem som er tre, for det bestemmer Bernt Høie og Erna Solberg. Og framfor alt når det börjar bli som det har blitt nu, at du får inte gå på konsert, du får inte gå på restaurang, du får inte behålla ditt jobb om du inte har vaccinerat dig. Då är det fascism. Ja, och de, det är nazi. Sån vill jag kalla nazi. Ja. Håll nationalsocialism utanför på något sätt, men kalla det nazi. Och den som är nazi, det är att dela upp grupper att någon är mer värd. Du får inte göra det för sån för exempel som vi kan bruka din kvartan, den här. Egentlig skulle ha sydd på sånn som det der alle sammen som er mot. Jeg skal sy sånne, faktisk. Ja, det er kanskje vi skal begynne å selge sånn, eller dele ut også. Neste gang vi skal stand, dele ut. At folk, altså, dem som ikke er vaksinert, får ikke bli med på konserter. Du får ikke gjøre ditt, du får ikke gjøre datt. Etter hvert så får du ikke jobbe, du får ikke kjøpe brød. Du er mindre verd. Du kan kalles nazi, spyttes på, behandles verre enn andre. Det er nazi, som jeg tolker det. Det er nazi som er nazi-opplegg. Det er det. Kommenter i kommentarfeltet dem som er mot å bli påtvungen vaksine, eller imot å bli påtvungen å teste seg, eller imot koronatiltakene. Er dere villige til å gå med en sånn som det der? Mm. Det vil jeg gjerne gjøre. Det skulle være veldig kul. Så får vi se hvem som er nazi. Ja, jeg skulle vilja samle et gjeng her i Trondheim, og vi 10-20 stykken, og vi tar på oss dem der, og så går vi ned på torget, eller så går vi til City Syd. Det skulle vara väldigt, väldigt intressant för att se folks reaktioner, vad de säger. Det vill jag göra. Mm. Därför så som jag säljer av att få det där nazistämpel eller till den renaste. De som blir kalt det i 2021, verden blir snudd opp ned, de som blir kalt det i 2021 er de som vil ha ytringsfrihet, demokrati, folkedemokrati, bestemmelse over sin egen frihet, retten til å, om du skal bestemme, om du skal få spryta dritt inn i kroppen, eller ikke? Mm. Da er du nazi. Det er helt snudd, helt oppnett. Det er flere som, du, de vil at jeg skal fikse sånne. Jeg setter igång symaskinen. Terje beställer två stycken på en gång. Jeg går glatt med en sån, säger Björn Inge. Det vet jag att du gör. Du gör verkligen. Kanske, eller kanske ett t-skjorte med din stjärna på. Eller kanske bara lappan. Ja. Det kan, vi kan tänka på det. Det där
Det der sånn det så kan de spytte på oss og sparke oss og kalle oss ting og stenge oss ut av samfunnet og gjøre oss til annenrangs borgere, som akkurat den nazimåten å gjøre det på. Så kan de gidde å kalle oss nazister etterpå og se hvor smart det ser ut. Heidi Ove säger jobbar i hälsoväsendet men vill inte ta vaccinen. Helt grejt, sa de. Det är frivilligt. Då, Heidi, har du haft väldigt flax, väldigt tur. För vi vet flera stycken som inte får jobba kvar om de inte tar vaccinen. Mm, och det är en ting. Men hur frivillig är det, Heidi? Hvis du inte får res, da, sånn som de overklassen, altså ybermenschen som tar vaccinen, de får lov til res omkring i utlandet. Det får inte du. Antagelig ikke, og så etter hvert så får du ikke gå på butikken og kjøpe brød eller behandle annerledes, folk ser stygt på det bare gå ut munnbindet på en kjøpesenter hvertfall sånn som i Trondheim her, sitt i syd kjøp på som en sånn ondermensch hele gjengen som ikke verdt noen ting som helst, som ondskapsfull så det her, vi må sette på plass hvem som nazi ja. Hvem som nazist da det dags at vi gjør det, det dags å sette foten i golvet og bakken for at det blir bare verre og verre Vups, misstag. Vups. Vilken link har vi tagit? Då vet jag att folk är väldigt hissig och engagerat på det här. Och du kan också se när du är låtsas du har om det på kommentarfält och har någon förmening om att det är för stränga restriktioner eller att du är mot vaccinen. De behandlar det sånn som om du har din stjärna här, din untermensstjärna, sånt ja. Vi ska fixa såna. Vi ska ordna det. Fixa det. Ja, vi ordnar det. Kan du laga ner då? Ja, men det tar vi senare. Jag har redan en plan. Den tar vi efterpå. Det hade något intressant om Bill Gates och som Tucker Carlson sa. Tucker Carlson och lika uppgivet av Bill Gates som vi har, men vi lever ju som man säger I den tid hvor de villeste konspirasjonsteoriene begynner å skje dagens lys. Det noe med sånn mikroskip I hodeopplegg, det skal vi ta senere, for det holder på å finne masse rart om. Der en Elon Musk I bildet. Og så Bill Gates, han skal, det var en konspirasjonsteori, så det noe steg han skrev at Bill Gates vil blokkere, og så dimme sola, gjøre den svakere. Og så kommentarfeltet, ja, konspirasjonsteori, men det var sant. Det sant. Han, ska vi ta en Tucker Carlson sin ja, hela grej istället för jag förklarar för han ända flinkare och snack en mat till mig. Tänk dig det. Tänk på What? Ska vi se då. Ska finna på riktig skärm. Tjena. Who made billions out of creating super clunky corporate software. What you didn't realize is that Bill Gates doesn't think of himself that way. Bill Gates doesn't think of himself as some guy who got super rich making bad software. Bill Gates thinks of himself as God, in control of the solar system. And that's why Bill Gates is now backing something called sun-dimming technology that would reflect sunlight out of the Earth's atmosphere, causing global cooling. Ooh, that's not fraught with risks. You thought gain-of-function research on pathogens was dangerous. Try that. But that doesn't stop Harvard University. Its scientists are testing that technology by spewing calcium carbonate dust into the atmosphere. Bill Gates is backing the first high-altitude experiment of one radical climate change solution, creating a massive chemical cloud that could cool the Earth. It's called solar geoengineering, and it's highly controversial. Det sånn konspirasjonsteori, chemtrails. Thousands of planes would fly very high and use nozzles to inject millions of tons of light-reflecting particles into the stratosphere. It would create a thin chemical cloud of those particles around the whole planet, blocking some sunlight from reaching the surface. It would mimic a giant volcanic eruption, which we know cools the Earth. Now, just to restate, Bill Gates is not God. Bill Gates is some kind of weird, socially awkward rich guy who lives in Seattle. He doesn't own the planet, but he's now changing the planet single-handedly. This is not just over his yard in Seattle. This is over your yard and our oceans and the whole planet. Now, according to Forbes, Frank Kutch, who is the project's top investigator, quote, does not know what the results might bring. I'll just experiment with the globe and find out what happens. It's cool, though. He's a billionaire. Michael Schellenberger is the author of Apocalypse Never, Why Environmental Alarmism Hurts Us All, which it does, as our rivers and oceans get dirtier and no one notices. Michael, it's great to see you tonight. Thanks for having me, Tucker. It's a little alarming to think that someone as myopic and out of touch and totally ideological and weird
as Bill Gates thinks he's in charge of the planet. What should we be worried about here? I mean, basically everything. I mean, when I first heard about this over two decades ago, this was a thought experiment. But this is real. They're really trying to do this. They've encountered opposition every step of the way. I've co-authored articles with the Harvard investigator. We've told him personally this is a terrible idea. The vast majority of scientists disagree with this. You have to remember, what they're proposing to do is identical to what we feared would occur after nuclear war in the 1980s, which is nuclear winter. The idea is that you cool the planet deliberately. The effects on crops are completely unknown. They call this an experiment, but they know that there is no way to figure out what the large-scale planetary effects of this kind of thing would be. It's grossly irresponsible. They know for a fact that they will never get international agreement on this. So they're basically trying to socialize the idea, normalize the idea, make us comfortable with an idea that should make us extremely uncomfortable. Yeah, a guy who cuts his hair with garden shears is now trying to control the solar system. The funny thing is, anyone who notices this, that maybe Bill Gates has outsized control over our lives, is immediately denounced by Snopes or one of these fraudulent fact-checking sites as a conspiracy nut. Do you think you're a conspiracy nut to have concerns about Bill Gates' hubris and ambitions? No, I mean, this is bonkers. I mean, honestly, there are very few people, when you talk to them privately, that think this is a good idea. There's a lot of people that are very scared to speak out publicly because Bill Gates' influence is extraordinary. He's a massive philanthropist. I think his intentions are very good. Nobody doubts he's well-intentioned. But good intentions can lead to some very bad things. The amount of hubris and arrogance involved here, we're talking about millions of farmers around the world who will be affected by this. How will they be consulted? What is the idea for how this is going to be governed? There is no plan for governance. There is no way to get agreement on this internationally. They know this. You know, Tucker, the thing is, the trends on climate change, most people don't realize they're going in the right direction. The United States has reduced its carbon emissions. Galskap der vi stopper den der. Altså, helt fullstendig galskap. Helt galet. Det är en som skriver här, Fri Kristiansen, Stortinget i Norge sa ja till geoengineering 2009. Bara läs det upp. Det finns mycket. Det är därför det är så rart att det helt är omtalat som en konspirationsteori. Ja. Vi har inte satt oss skickligt in i chemtrails påståendena, men kanske vi ska göra det. Jag håller på faktiskt och samlar in lite ting om det. Det är mer med Tucker Carlson. Och sen för de som inte vet så har man redan skapat en konstgjord sol. Det är en konstnär i Nederländerna som har skapat en konstgjord sol som ska vara uppe på natten. Och det ska vara på något sätt så ska den stråla på sånt sätt att den ska vara skadlig för covid-viruset. Så då får man det till att den är väldigt hälsosam också. Det blir väl mysigt, Ronny. Vem är som har, vet du vem som har sponsrat eller fundat det där? Var det någon luring av det, eller? Det var det. Vi ska finna det där. Jag har lagt in den i länkarna där. Men på tal om Tucker. Han har varit ute i blåsväder. Varför det? Jo, för han har sagt... Det Tucker Carlson har sagt är att politikerna håller på att byta ut befolkningen i USA. Det här tyckte inte judiska organisationer ADL så mycket om. Så de kräver nu att Fox News gör sig av med Tucker Carlson. Du kan scrolla den lite ner bara. Och det här tyckte jag var väldigt komiskt. Det är vänsteraktivisterna givetvis som gapar och härjer runt på Twitter. De anklagar Carlson för att vara, vad var det de skrev här? Vit maktidé. Folkutbytet är en vikt maktidé om att den vita rasen hotas av en stigande flod av icke-vita. En idé, det vil si en forestilling da, skal være da. En vrangforestilling. En vrangforestilling, ja. Hva er det som skjer da? Altså, han kan alltid diskutere, er det bra eller dårlig? Jeg tar gjerne diskusjon der, men om det skjer, det er ikke å diskutere. Hva skrev da Twitter, eller Tucker,
Jag citerar en ordagrant. Jag vet att vänster och de små grindvakterna på Twitter blir bokstavligt talat hysteriska om man använder sig av ordet utbyte. Om man antyder att det demokratiska partiet försöker byta ut de nuvarande väljarna mot nya, mer lydiga väljare från tredje världen. Men de blir hysteriska eftersom detta faktiskt är vad som pågår. Låt oss bara konstatera det. Det är sant. Och vad säger fakta då? Jo, att 1965 så var cirka 80% av befolkningen i USA var vita med europeisk bakgrund. Hur ser det ut nu? Nu är det 59%. Så den föreställning om att det har blivit färre då. Den vrång föreställning. Særlig var det EU, eller var EU som hadde noe som kaltes rett og slett ut for en replacement plan. Enkelt og greit. Og det har ført bevisst en politikk i tiårvis på at kjernefamilien brytes opp i de hvite vestlige land, og det fødes færre barn som resultat av en høg med politikk som helt bevisst, og en skog med aborter, sant? Men Polen og Ungarn, vet jeg, der går det oppover. Det føder dem som bare trives i nasjonalismen og har sett lys på fremtiden. Og som han har vært en, var en Viktor Orbán som sa at ungarske barn, det lager vi selv. Ja. Si det du. Men her så brukes det som unnskyldning for å... Og det ingen som kan si at det en suksess. Det vi har nå bare det, med, det vi ser nå siden. Foretar seg ting som fremkaller reaksjoner som viser at det ikke norske reaksjoner og norsk logikk og norsk tankegod som sprer rundt over seg akkurat nå og det var judiske kravet, hvilken organisasjon ADL, ja. Det en jødisk jeg kaller det for Deformation League anti-deformation, altså anti-misinformasjonsliga de driver bare med den type sensor som det derfor mener jeg rent politisk at vi trenger parti som snakker om den biten her for at jødiske organisasjoner overrepresentert når det gjelder det å bryte ned røster som står imot masse migrasjon, masse innvandring som gjør at hvite mennesker blir mindretall i sine hjemland. Og de er oppriktig talt overrepresentert når det gjelder organisasjoner og lobbyister på området der, og de har veldig mye makt i forhold. Og det må jeg snakke om. Derfor har jeg problemer med blant annet sånn demokratene som har et sånn, sånn sykelig kjærlighetsforhold til Israel, som det, eller jøder generelt av Israel, som det ingen grunn til. Og jeg sier ikke at det noe negativt med Israel eller jøder, men det jødiske lobbyvirksomheter og jødiske mekanismer som vi må få snakke om og ikke hylle generelt, altså uansett pokker når det er noe jødisk, så kan man bare si at det antisemitisme og at det noe konspirasjonsteorier. Man undersøkte det om det stemmer. Om det stemmer at ADL driver med sånn systematisk form for sensur og jobber hektisk for det konstant. Det min påstand, så kan faktisk at det noe sjekke om det stemmer. Mm-hmm. Ni ser i artikeln där är en tweet från ordförande Jonathan Greenblatt. Vad han säger om Tucker, det är ju skrattretande. Han säger att det är antisemitism, rasism och det är toxic. Och så säger han Tucker must go. Bara för att Tucker lyfter fram det här att det sker faktiskt ett utbyte. Ja, det, då måste Tucker, då får inte ha han kvar. Och det har han John Biden så att som klippte att ta det ut av kontext selvfølgelig og faktisk stått ennå, men sagt at hvite mennesker vil bli i mindretall i USA. Det er vi på VDN i veien. Og det er en bra ting. Hvorfor skal det være en bra ting? Eller hvorfor hvis ikke finnes forskjellige folkeslag at alle lik uansett hudfarge? Hvorfor er det bra da? Ja. Hvorfor kan ikke det være en uinteressant ting i minste? Se kommentarer. Kanskje jeg finner det klippet av han selveste krapphyller selv, John Biden. Här är någon som skriver om munblöja i en. Det är väl någon som. Ja, det är någon som tittar på lite senare så kommer texten här. Men det är verkligen många som vill ha den judestjärnan. Så det ska jag sätta igång med direkt imorgon och få till. Det blir väldigt intressant. Mm.
Björn, Inga säger kabalen kallar oss hedningar för hundar. För hundar, de och. Och så hade vi något mer här. Ska vi säga, jag bläddra lite bakåt. Mens du bladrer så tar vi en liten titt på det her, tenker jeg. Vill du ha en tuff tredimensionell lampa som passar just ditt hem? På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som är designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ge bort den i present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu. Kanske kommer en sån typ med salg av jødestjerner. Vem hade trodd att alternativ media skulle göra det? Vem hade trodd? Helt plötsligt en ny business-idé här, Bernt. Business-idé. Ja. Var det en kommentar du letade eller vad letade du? Ja, men jag får inte fram den för att jag kan inte bläddra så långt bak. Okay. Så vi kör på. Oh, ja. En kommentar som kom. Vem var det? Det... Jag kan bra längre här, vet du. Ja, men vi kör på. Vi kör på. Vi tar det tragiskt och tragiskt från ungdomen speciellt. Vi ska ju pröva igen att hålla uppehåll på torgen 15 maj. Då vill jag att det ska vara en massa ungdomar. För det är bara gamlingar. Stort sett, nesten, som holder på å prøve å tale ungdommens sak. De får ødelagt ungdomstiden sin, for det her, de tror folk, vet du, at det her vil bli ferdig straks alle sammen får vaksine nå. Da det ferdig. Ikke det, vet du? For da blir en ny vaksine, for da har det gått 6 måneder, så det slutter Pfizer-vaksinen å virke. Og så kommer det nye mutasjoner, og så har du et vaksinepass som du må hele tiden holde oppdatert. Så kanskje hver andre av eller hver tredje måned eller hvert halvår som må holde på med det hele tiden, hele livet. Og hvem vet hva som skjer etter 5 år etter at de første injeksjonene er tatt. Så det blir ikke ferdig på en måte her. Det blir heller ikke ferdig for ungdommene så trofast og så tålmodig de er. Det her synes jeg rett og slett trist, ifølge TV2 Nyheter. Så avbryt politiet en skogfest i Oslo, og så ungdommene som ville leve livet sitt uten overengstelige feginger fra min generasjon. Mellom 50 og 100 festdeltagere løp i alle retninger da politiet dukket opp på Sognsvann i Oslo natt lørdag. Det er åpent stort område, du kan holde avstand, de vil bare feste, de vil bare leve livet, og så kommer Gestapo Sportverein og jager en vekt derfra og gir bøter. Det står her at vi dro opp i 12:30 etter melding fra folk som overnatta i skogen om et støyende arrangement på Sognsvann. Da tenkte jeg, her har de tida til det voldtektssaker fremdeles som ikke ble oppklart. Da patrullen kom fram, løp mange personer i alle retninger, forteller operasjonsleder da. Ved 1:30-tiden er politiet fortsatt på stedet med flere patruller. Dette er prioritert. Dette er viktig. Folk trenger ikke å gå trygg i gataen helt tatt. Dette er viktig. De har med seg brandvesenet for å slukke flere bål på stedet. Ifølge politiet er de fleste deltakerne studenter. Vi vet ikke om dette var offisielt arrangement av noe slag, men vi undersøker saken. Det skal bruke skattepenger og ressurser, politiressurser for å finne ut hva det her planlagt, hva det et arrangement og så videre. Det her er en tragedie, og de ungdommene her har min 100% fulle støtte. Nå er det på tide med et skikkelig ungdomsopprør. Jeg vil se mange av dere, og spesielt russ, på torgen 15. mai i Trondheim. Och på tal om ungdomar, det är som Ronny säger, det är de som drabbas av det här. Om du slänger på min sista länk där, så är det en väldigt sorglig statistik som Nya Tider lägger fram. Självmordspandemi bland världens unga i spåren av coronarestriktioner. Man säger nu att den ökar något fruktansvärt. Och anledningarna är ju då att eftersom de får inte umgås med vänner, de får inte röra på sig i tillräcklig utsträckning. Och att skolarbetet har blivit ohanterligt på distans. Det är en av anledningarna. Så på flera håll överstiger antalet självmord de som avlidit av själva viruset. Det är viktigt att ni tänker på det
Det är fler som dör av självmord än av själva viruset. Jag vill visa på vad lite statistik från USA här. Det är därifrån man har hämtat det. Det intressanta är att Donald Trump sa redan, nu ska vi se när det var, 24 mars förra året, så varnade han för en självmordsvåg i starten av pandemin. Och han blev så hårt kritiserad. Och det gjordes faktacheck på det uttalandet. Man kan ju inte faktachecka om man säger att det kommer att bli självmord. Det gjordes faktacheck på det. Det kan vi tipsa faktiskt. Det kan inte faktachecka om påståenden om framtiden. Dummaste jag hört. Men han hade ju faktiskt rätt då. Det har blivit så. CDC, Centers for Disease Control, säger att döda i självmord och överdoser överskrider just nu de som dött till följd av covid-19-viruset, konstaterar chefen där. Det är även andra yrkesverksamma inom vården som säger samma sak. Läkare, sjuksköterskor vid John Muir Medical Center i Walnut Creek i Kalifornien kunde i maj 2020 konstatera att antalet självmord även där översteg antalet döda i covid-19. Och då säger hon, en av sjuksköterskorna, Casey Hansen, säger en väldigt intressant sak. Hon säger något som också var tydligt avvikande från tidigare var att de verkligen försökte ta livet av sig. Det handlade alltså inte om någon uppmärksamhetssökande rop på hjälp, utan de genomförde det på ett sådant sätt att de verkligen dog. De ville inte leva helt enkelt. De menade allvar. De som vill ta livet, ja. Det är min påse. Det är väldigt sorgligt. Didi Hirsch Suicide Crisis Line i Los Angeles. De mottog mer än 1500 telefonsamtal om coronaviruset i mars 2020. Vilket var 75 gånger mer än månaden innan. Och Didi Hirsch, som är en av USAs största stödlinjer för självmordsprevention, de varnar också för en exponentiellt växande kris. Man har även pratat med de döda ungdomarnas föräldrar. Och en del av dem menar att deras barn skulle ha levt idag om inte restriktionerna hade införts. Helt tragisk. Ja, ännu en till sån sak som faktiskt att NO kan checka mig på. För jag forskar väldigt mycket om konsekvenserna av lockdownen. Det bara strömmar in olika studier och fakta nu som visar att konsekvenserna av nedstängningarna är värre än själva viruset. Och det är otroligt sorgligt att folk ska behöva genomgå det. Ja. I förhållande till det du säger där, Anneli, det har konsekvenser som är långt värre än din förkjølelse som flesta får. Folk dør av influensa, det gjør det man vil her, og så videre. Men jeg tok og kopiert en tekst som jeg fant en plass, jeg vil gjerne gjøre det, det er hvis Carina Meyer som har skrevet i Stopp Lockdown, eller noe sånt. Jeg har bare kopiert den og la den inn på min egen profil. Her er det. Illusjon av trygghet. Vil jeg bare lese. Illusjon av trygghet. For at du skal føle deg trygg, må mange hundre tusen miste jobben. For at du skal føle deg trygg, så må mange tusen restauranter gå konkurs. For at du skal føle deg trygg, må mange tusen familier leve under fattigdomsgrenser. For at du skal føle deg trygg, så må mange tusen barn oppleve vold og misbruk i hjemmet. For at du skal føle deg trygg, må mange tusen eldre leve i ensomhet. For at du skal føle deg trygg, må mange ensomme gamle dø alene. Og for at du skal føle deg trygg, må mange tusen mennesker føle seg utrygge. Og du kaller meg egoistisk. Er den teksten her, synes jeg er kjempefin? Veldig fantastisk! Del den. Jeg kan... Nei, jeg orker ikke å legge inn noe. Nå blir det bare rotet. Man skal begynne å gjøre enda mer tekniske rare ting. Da hadde den selvmordsopplegget der ferdig, ja. Det er ferdig, den var begge ferdig. Tåner. Begge er ferdig. Ja. Og det blir jo dramatisert så gære, vet du, som jeg sier at først så var det litt drama på at folk død, likevel så at jeg døde flere influenser, bla bla bla. Og så skjer det så mye mer, og så er det så mange som blir syk, og så blir jeg bare fokusert på smitta, smitta, smitta. Og i Trondheim siste tida så har det vært
utrolig nesten ingen smitta. Mange andre plasser I landet også. Og da begynner man å snakke om karantene. Altså, ja, for å ha noen Og hvor mye det går an å dramatisere og ødelegge ungdomstid og ødelegge barndom for folk. Kan vi ta eksempelet her fra ABC Nyheter, som igjen da har blitt mye bedre etter at Ola Karlsson forsvann derfra etter å ha fikk sparken etter å ha hengt ut Anneli. Nesten 1000 I karantene etter smittetilfelle ved videregående skole I Namsos, altså Nord-Trøndelag, og sant? Omlag 800 elever og 150 ansatte ved Olav Duun videregående skole I Namsos satt I karantene etter at en person har testet positivt, og så testet positivt. Skal skje I artikken, men har vært syk? Nei, det står ingenting om det. Det ingen som syk, det ingen som har dødd, det en som har testet positivt på en test som ifølge FOI, som skrev I mai noe I fjor, upålitelig, for at det blir så mye falske positive. Så 1000 stykker sitter I karantene. Hvordan skal samfunnet bli ut av dette her? Hvordan skal barn og ungdom, det jo videregående skole og ungdommer, sant? De skal sitte, de ikke på skolen, de skal sitte hjem og spille dataspill, noe som de har fått kjeft av å gjøre før. Og de får ikke dra på fest, da kommer politiet, som sagt, og jager dem I skogen. Jeg vil se ungdommer på lockdown-demonstrasjonene. Jeg vil se folk som har mistet jobben der. Det vil jeg også. Det bare vi gamlingene som har tapt alt likevel som skal holde på med deg. For de drabbas så mycket hårdare av det än vad vi gör. Tack gode Gud att jag inte är tonåring idag. Alltså, jag är verkligen glad över att jag är gammal. Ikke så, nei, det aldrig gammel, vet du. Da hadde vi... Det sier jeg bare for at jeg skal fortsette å skjøte mine hushållssysslor. Ja, har ikke, det så jeg rett før vi startet sendingen, så at Slottavik har skrevet en artikel igjen om en Hans Christian Gaarder, og det måten journalister og media har behandlet han. Hvis du tar kommentarer så skal jeg se gjennom hva jeg skal plukke ut eller om jeg skal ta hele greia eller er det for det kommer ikke lenger hjem eller har det stått på seg det jo nu ser jeg Bjørn Halvor sier Bill Gates I verden onde her kommer intressant statistik då och Björg säger I 2019 tog cirka 700 människor sitt eget liv I Norge då var det ingen pandemi och inga sociala nedstängningar frågan är hur det blir I Norge, hur det ökar. I en av våra andra sändningar för någon vecka sedan så la jag fram statistik från Finland. Där fanns en kommun som rapporterar 100% I ökning av självmord. Och så visar man även på att hela avdelningar för psykisk sjuka som går I självmordstankar, tre hela avdelningar var nedstängda. Och normala fall så är det fullt där hela tiden. Så fort sjukhusen säger att så fort man hinner bädda om en säng så är det en ny patient som kommer in. Så har det sett ut I 10 år. Och nu när pandemin stänger ner. Det betyder alltså att tre hela avdelningar med psykiskt sjuka människor vandrar omkring på gatorna och mår dåligt. Helt. Det är förfärligt. Jag tar... Det inte så väldigt lång akroma-artikel, men lite sånt till ära för en modig och sannhetssökande person, Hans Christian Gaarder, som dödde I förra veckan. Mm. Så vill jag gärna läsa upp den artikeln. Den är väldigt bra skriven av en Johan Slottavik akroma. Jag har lagt artikeln i kommentarfältet. Vi ska väl läsa den där eller delen vidare och så vidare. Och så det här överskrifterna och gotte sig över ett dödsfall. Bortgangen, altså på fredag 9. april I år, på fredagen som var nå, så ble det kjent at Hans Gaarder nylig hadde dødd. Bortgangen har hovedstrømpressen forsøkt å gjøre til en fullstendig uverdig sirkus, hvor de fremstiller den avdøde som en outrørt person som har seg selv å takke for døden, I tillegg til å sette andre mennesker I stor fare. Dekningen interessant. Hovedstrømpressen har unisont fremstilt Gaarder som koronafornekter, fordi han var konspirasjonsteoretiker. Videre påstår det at Gaarder døde på grunn av korona, og at han ikke så noen grunn til å informere helsetjenesten om sin tilstand.
Videre hevder de at Gaarder representerer en livsfarlig holdning for andre, siden han avholdt en samling I loven sin med ureglementerte 20-40 til stede rundt 3 uker for sin død, og de tilstedeværende nekter å oppgi smittesporingsvennlig data. La oss se nærmere på detaljene her, sier Slottavik. For det første var ikke Hans Gaarder en koronafornekter. Ifølge hans uttalelser om korona, rubriserte han sykdommens alvorlighetsgrad som tilsvarende en under gjennomsnittlig influensa på våres nivå. Jeg ville mene at den litt over en gjennomsnittlig influensa. Samme av det, skal ikke avbryte artikkelen som jeg lest selv. Det er mulig at han undervurderte sykdommen, men det betyr ikke at han fornektet den. Nei. Således er Hovedstrøms, altså fake news fra mainstream media igjen. Således er Hovedstrømsmedien sin karakteristikk av han grovt usaklig med henblikk på hans syn på korona. Videre er Gaarders syn på korona bare en liten del av hans offentlige uttalelser mer allment, og desto mer misvisende for hva han generelt stod for. Dekningen de siste dagene kynisk, gemen og nærmest absurd karakteristikk av hans offentlige ytringer som helhet. Les resten av det. Jeg har lagt det I kommentarfeltet. Så har dere en smakebit her. Ta for øvrig å gå på akroma.no på Facebook og følg din Facebook-siden der også. Eller abonner via nettsiden. Veldig mye bra, Slottavik. Johan Slottavik, vår gode kamerat. Nu är det många som önskar oss en säga tacka för en flott sändning och önskar oss en god natt. Och vad vill jag med Billy? Nej. Står det? Nej men det jag tror att vi la fram orden så det lät som att I och med att jag hade inga fler länkar så och kanske jag tror att det var folk började skriva god natt och tack för god sändning och sånt gör han det? Jo. Då är man dritlig då. Natt av Merete. Nej, vi svarar Merete där. Kos, tack för ikväll. Det är alltid en fryd att lytta till er. Kos er I natten. Det är så hyggligt att du snackar. Tack för flott sändning. Okej. Okay. Jättebra. Vi har tagit av länken. Då blir nästa sändning I vart fall lördag. Först kommer det lördag. Lördag klockan 7. Ska se om jag finner den här där. Vi tar det Vipps-upplägget med samma vi anlägg. Ja, precis. Vi fick in ett tips där. NRK skriver akkurat nu att ytterligare en person är död I Gran kommun efter mötet hos Hans Gaarder. Fler är smittet. Gå in på NRK nu. Ber alternativ media söka upp NRK nå. NRK nå? Heter det NRK nå eller är det någon som heter det? Nej, han vill att vi ska göra det nu. Eller hun. Frid. Frid. Stött alternativs media som sagt på 55 43 81 alltså Vipps nummer då 55 43 81 eller kontonummer 14 40 46 42 3 8 4. Jag tycker vi ska bruka tid på att gå in på den för det var egentligen det var väl egentligen sagt där. Det var väl egentligen sagt där. Och visst är någon som ja. Har du mer att säga? Anli? Nej, jag har inte mer att säga ikväll. Då säger du bara en riktigt god kväll. Vill du ha en tuff tredimensionell lampa som passar just ditt hem? På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som är designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ger bort den I present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu.